Riksrevisionens rapport om att hantera brottmål effektivt. Det är en ganska bred rapport, men en sammanfattande slutsats är att regeringen har inte lyckats med att effektivisera viktiga delar av rättsväsendet. Många brister kvarstår trots löften, trots faktiska satsningar, till exempel fler poliser. Nästan 3 000 fler poliser har vi fått, men med ytterst begränsat resultat. Många brister kvarstår. Problemet, menar jag, fru talman, är att poliser i alldeles för hög utsträckning har blivit papperspoliser bakom skrivbord och i bilar istället för att vara ute på gator och torg och bekämpa brott. När polisstationer läggs ner, den tid polisen ägnar åt akuta utryckningar har i själva verket bara ökat med, om man räknar om i arbetstimmar, ungefär 50 personer. Forskning visar att en polis ägnar så lite som 1% av sin vardag åt fotpatrullering. Och då undrar jag, fru talman, när kommer regeringen med skarpa förslag för att göra någonting åt den här allvarliga situationen? Ministern. Ja, fru talman, det har skett betydande resurstillskott till rättsväsendet och svensk polis under de senare åren. Vi har utökat med flera tusen poliser och Sverige har nu stadigvarande över 20 000 poliser. Vi kan också se olika trygghetsundersökningar att tryggheten generellt i samhället faktiskt växer, även om det fortsatt finns absoluta problemområden. Det finns många människor i Sverige som lever i stor ofrihet till följd av att de lever i våldets skugga, inte minst i familjenära relationer, väldigt ofta drabbar kvinnor. Där finns anledning att göra mer. Vi har också markerat att vi önskar se en mer synlig polis. Låt mig också påpeka att antalet fler poliser också lett till en ganska kraftig föryngring av svensk polis, vilket öppnar för att de blir mer synliga, mer ute och rör sig ute bland vanligt folk. Det finns anledning att se på om vi kan göra mer kring detta. Det finns också anledning att se på om vi i övrigt behöver strukturera om svensk polis. Det pågår sådana diskussioner för att få ut mer av de resurser vi har skjutit till. Vi har också genomfört breda straffskärpningar. Det finns anledning att också följa upp att det kommer på plats och leder till att samhällssignaler mot våld blir tydligare. Tack, Jimmy. Tack, fru talman. Ja, det är just de här satsningarna som Riksrevisionen menar inte har gett önskat resultat. Det är det som själva rapporten går ut på. Låt mig bara få citera kort ur statsministerns första regeringsförklaring under den här mandatperioden från då 2010. Sidan 14. Under den gångna mandatperioden har regeringen gjort den största satsningen på det svenska rättsväsendet i modern tid. Idag finns det 20 000 poliser som arbetar synligt och i människors vardag för att öka tryggheten. Det var ju inte sant, fru talman. Det var, om inte en lögn, så åtminstone en väldig skönmålning av verkligheten. Det var nog en lögn ändå. Vi har inte 20 000 poliser som arbetar synligt i människors vardag för att öka tryggheten. Svensk polis ägnar i huvudsak sin tid åt andra uppgifter. Till exempel att bevilja tillstånd för cirkustält och att omhänderta berusade personer. 70% av sin arbetstid ägnar man antingen på polisstationen eller i en bil. Och därför så undrar jag fortfarande, fru talman, när får vi se fler riktiga poliser istället för dessa papperspoliser? Tack, statsministern. Fru talman, jag vill understryka att just att omhänderta berusade personer är en mycket central uppgift för svensk polis. Det är väldigt ofta berusade personer som utanför krogar sent på fredagskvällar slåss med varandra. Så att, vi har en synlig polis, men det innebär inte att alla poliser samtidigt är synliga, om nu det är Jimmy Åkessons poäng. Det finns absolut poliser som ägnar för mycket tid åt administration och som inte är ute tillräckligt mycket och rör på sig. Men min uppfattning är att det är fler poliser, det är yngre poliser och mer synliga poliser i enlighet med hur vi skrev i regeringsförklagen 2010. Det finns anledning att se på om det kan fortsätta den utvecklingen. Ofta påpekar polisen att den politiska världens önskemål om att poliser ska synas på gator och torg är inte alltid samma sak som den mest perfekta brottsbekämpningen. Men vi kan tycka att det finns ett värde i alla fall. Den synliga polisen är en sorts trygghetssymbol. Kanske leder inte alltid till att fler brott just där och då klaras upp. Men återigen, det fångas också av trygghetsundersökningar som visar att på senare år så stiger trygghetskänslan hos svenska folket. Och det går ju bara att hänvisa till siffror. Även om det i grupper i samhället naturligtvis finns kvar stora problem när det gäller bland annat våldets konsekvenser. Tack, nästa frågeställare.